Ge mig din bil. Okay. Ut ur bilen. Måste du tyst bort? Ja. Jag måste ha din bil så jag måste döda den. Måste du döda den? Ja. Förlåt. Du? Vad gör man? Men vadå? Ja men är det alltså... Är det automat? Är det en automat eller? Nej. Hur fan kör? Jag fattar inte. Du... Oh. Rätt gammal modell. Ja. Ja. Men kan du komma och visa? Jag har jävligt ont faktiskt. Ja men kan du visa? Det var en sak jag ville visa dig. Oj. Du, kan du flytta på dig? Jag kan inte komma ut. Det gör så jävla ont. Jag måste ut och pissa. Okej. Jag dör.